Hej, jag heter Jon Fjäll, eller Svarta Berget Art. Och här kommer ljudboken. En virvlande död. En snöflinga dansade över gatan och landade i det fattiga kvarteren. Mer flingor följde och vinden blåste av snö från de slitna taken på dåligt tätade husen. Det var vackert bland dessa ruttnade plankor och illa luktande material som tätade dessa ruckor med dess invånare som lever för dagen. Lever som dagsländor i denna omänskliga miljö som kommer att föda industrier och rättigheter. Men i den gamla världen finns inget av detta, om du inte tänker ta den själv. En kamp för livet med väldigt många döda. Ingen chans, möjlighet eller frihet. Men alltid klamrar sig fast vid hoppet. En total tro på Gudens väg och hoppet. Ska du klara dig, finns inget annat. Inget alls. Det drog kallt in i det lilla huset. Som inte än så länge var ihopbyggt med det andra. Livet där inne var en kamp att hålla sig mätt och varm. Men det var det i alla de fattiga husen i den gamla världen. Vintern var dessutom dödens tid eftersom sjukdom, kyla och dåligt med mat tog ut sin lön. Det fanns få förråd. Och mycket hade höstens fukt tagit. Dessutom den oro som sveper över dessa trakter gör att resurser är ovisst. Om det ens finns. Det hjälper inte att under förra året snurrade inte kvarnhjulen. Även om det reparerades så var det väldigt sent. Dessutom ingen ull till kläderna gör vintern fruktansvärd för det som svälter. Det föder tjuvar och kamp mot det som har resurser. Uppror och våldsamma stadsvakten som inte skonar någon. Mer död till det som redan dör. Bonden bodde så på sin familj. De hade fått tag i en korg med bär. Men det var inte mycket. Men det gjorde denna dag mer uthärdlig. Och antagligen de närmaste dagarna. Malenia såg på honom och log. Det var det enda som de hade just nu. Deras barn tagna av svält. Och denna myska sjukdom som härjade. Hur fick du tag i bären? Undrade han och såg på henne. Det var en handelsman som ställde den åt sidan och då tog jag den. Så den är stulen? Ja, det är den. Men vad skulle jag ha gjort? Vi har ingen mat och inga pengar. Vi svälter redan och då har vintern bara börjat. Vi har inget val, så vi måste väl stjäla. Man kan se om det finns några korn i kvarnarna imorgon. Det finns inget där. Det är redan barskrapat, sa en skarp gammal röst. Alveria, är ni här? Jag bor ju också här. Annars skulle inte ni ha råd med en tionde till kyrkan och borgmästaren. Vi kommer inte kunna betala till det nya året. Även om jag har ryktena att borgmästaren inte kräver det i vinter. Är det sant? Grymtade Alveria och Lo. Vi ber om mirakel att vi ska klara denna vinter. Vi har redan begravt mer än vad någon ska behöva göra. Sa Valeria. Och alla var tysta. Det fanns något hopp i denna snöstorm, men inte mycket.
Det hade gått förbi frusna kroppar. Och det visste att jag skulle se mer imorgon. Snön dansade våldsamt. Medan det åt några frusna nävalbär. Och det sa inte så mycket som ord var onödiga. Jag tuggade länge och väl. Dämpade hungern för en stund. Och försökte njuta av bären. Det var stilla och lugnt i dessa kvarter. Det enda som hördes var suset av vinden genom plankorna. Och fick rummet att kännas kyligt. Men hemtrevligt. Tysta som i graven. Och detta hus kunde bli deras instängda grav. Ingenstans att fly. Eftersom det inte fanns. Och särskilt inte på vintern. Då öppnades dörren och alla tittade skräckslaget på figuren i dörren. Utan att tänka dolde korgen med deras enda mat. Ni behöver inte dölja den där. Ni är värdaren. Rösten var vänlig och vis. Och bakom denna kom ytterligare en figur. Bibliotekarien Erdal såg på dessa tre och log. Vi har fått tag i lite bröd till er, sa stadsvakten Kordal och gav dem två bröd. De fattiga tackade och de båda lämnade huset. De hade fått tag i billigt bröd och eftersom de ville bekämpa denna smitta var det enda sättet de visste. Genom allmosor och att göra livet lite lättare. Det var det och kyrkan som gav i denna vinterstad. Då döden står för dörren och natten sänker sig över den snöklädda staden. Vintern gör oss alla utsatta då vi känner kylan komma. Gör oss extra utsatta just nu. Som till och med de rika känner av denna tid. En sjukdom som skonar ingen. Sprider fattigdom och isolation. För att överleva denna tid ska vi hålla ihop. Men hålla avstånd. Döden är plötsligt närmare än vad du tror. Och alla kommer att vara smittade. Den osynliga andedräkten skonar ingen. Om inte sjukdomen tar oss så skadas vi av oro, ensamhet och att vi vet att folk dör. Inte många och de flesta som dör är svaga eller gamla. Men sjukdomen sprider även svaghet och fruktansvärda symptom som skadar många. Många fler. Men det som skadar fler är inte det som tror på fruktansvärda skeenden som pågår. Det ser till att sprida misinformation och missförstånd. För att de själva inte förstår. De är rädda och kastar sig efter något som enkelt kan förklara situationen för dem. De lär sig känslor och inte fakta. Så de inte förstår mer. De blir rädda då deras inlägg försvinner på sociala medier. Eftersom privata företag inte vill sprida korruption som i slutändan dödar folk. De skriker pressfrihet. Och att ska få sprida allt utan konsekvenser. De vill vara pestspridare. Hatbrott. Och helst döda sina motståndare. Det är summan av deras spel. Men de blir så skrämda av detta att de inte ser sin egen del. De undrar varför huset brinner och häller på mer bensin och skriker och sparkar på det som försöker släcka huset. För den brinner inte. Och det ska bara tvätta golvet och undrar varför någon tar hinken ifrån den. Det är bäst på att göra rätt. Kommer alltid att tro att det är världens räddare. Då det är dess förgörare. Och det gör dem lyckliga.
eftersom de inte vill erkänna sin egen konsekvens. För allt vi gör har konsekvenser. Och vågar du inte se dem. Och ändå alltid vet bäst. Fråga dig, vad vet du egentligen? Och vad är ditt slutspel på dina handlingar och retorik? Tack för att ni lyssnar i denna underliga tid. Och tar hand om varandra och tvätta händerna. Och gör allting det som man ska göra på sociala medier. Och allt annat kring en video på YouTube, Facebook eller var ni nu ser den här. Ha det fantastiskt. Hej!